Chego 3 fio ton, sorry, oi. Linus har en kontokort skuld på 2000 kronor som ska amortera med lika stora belopp på 4 månader. Månadsräntan är 2%. Hur mycket ska han betala efter en månad? Så har vi amorteringen först. Amortering är 2000 kronor dividerat med 4 gånger, va? 4 månader, ja, 4 gånger. Så har vi 500 kronor per månad då. Precis. Så räntan, ska vi räkna först ränta? Ränta är kapitalet, 2000 kronor, multiplicerat med räntesatsen 0,02. Det är 2%. Ja, 2% ränta. Så har vi så. Så 20 multiplicerat med 2 är 40 kronor. Så första månaden. Månaden då. Efter en månad så måste han betala amorteringen och räntan. Nej, räntan är också i, vad är det? Månadsräntan är 2. Ja, det blir, jag trodde månadsräntan, jag trodde det årsränta, 40 kronor. Så han måste betala 540 kronor första månaden. Efter en månad menar vi också.